Schweinstein. Balotelli. Det är som Dotter. Ja, Dotter brukar klippa sig som Balotelli. Va? Ramos. Ögonen ser man det på lite grann. Jag ser inte. Åh, just det! Miller! Vad det är? Han har Kan inte redan se han när han ler. Ja. Kan vilket ansikte. Den känner jag igen. Att John Terry. Nej, det är målvakten. Ja, Neuer. Vad är det som målvakt? Ja, men jag visste att det var Neuer. Jag bara kom inte på namnet. Nej, vad heter han? Sami igen. Är det Hassan? Nej, det är han. Rio Ferdinand. Munnen ser jag det på. Jag vet inte. Alexis Sanchez! Aj, Yes! aj, aj, aj. 11 så länge rätt. Diego Costa! Oj, det kunde inte jag. 12. Vad fan är det? Massa. Och vem var han igen? Aj, Just det, Robben. Robben. Fast man kan inte se Nej. när han har klippt sitt hår. Nej. Luis Suarez! Jag kan känna igen hans tänder. Nej, Rooney. Jag fick... det är det sista. Jag måste kunna den här. Nej, den såg jag inte på. Jag vet inte vad man är. Jag fick